tandvärk, det kan vara ett riktigt elände. Och nu har jag haft en som har det och behöver komma till tandläkare. För ofta så kan det ju vara så att man behöver till tandläkaren. Men under tiden när man väntar och har tandvärk, då kan man ta nejlika. Man kan tugga på en nejlikarot, men det är ganska hårt och ganska jobbigt att tugga på en nejlikarot. Så att man kan göra det på ett annat sätt också. Och det tipset kommer här. Jag tar fram olja. En matsked ungefär. Så, olivolja. Och sen kryddnejlika, eterisk olja. Och så droppar jag i 5 droppar eterisk olja. Så. Och sen gör jag så här. Sen doppar jag bomullen i här. En bomullsbit. Och låter den suga upp oljan. Här är alltså en matsked olivolja. Och 5 droppar eterisk olja kryddnejlika. Så. Och sen får han linda det här runt sin onda tand nu. Och det lindrar jättebra. Ta bort det onda. Och man kan få upprepa det här några gånger. Men sen beror det lite grann på vad felet är. Och i det här fallet så måste han åka till tandläkaren. Så han har tidigt imorgon. Men för att överleva tills morgondagen så är det här klockrent. Det är superbra.